att använda WYSIWYG-meny i Moodle 2 för att länka något eller färga text eller något liknande. Vi tar oss till Moodle-kursen och här har min lärare skapat det står Vocaroo audioinspelning. Och då ska jag senare till den här sajten och göra en inspelning. Jag kan göra inspelningen först på en gång. Och nu kan jag göra en inspelning och säga någonting väldigt duktigt. Väldigt duktigt. På klickstopp. Kolla att den följer med. Och nu kan jag göra en inspelning och sen klickar jag här på click here to save. Och det är den här sharing option. Jag ska länka den här länken. Så kopierar vi den. Nu tar jag mig tillbaka till min kurs. Jag klickar på den här. Då står det redigera min inskickade uppgiftslösning. Jag har redan gjort det här innan vi ska göra om den. Och det här är WYSIWYG-menyn. Alltså what you see is what you get. Jag ska ta bort den här. Och jag kan skriva lite text här. This is a nice day. This is my recorder. Då kan man förstås använda den vanliga meny Word för att markera text. Och kanske kan ge den lite bakgrundsfärg där. Och göra den även till text. Så. Sedan ska jag länka inspelningen. Vi ser vad som händer. Man ser inte den. Men när jag klickar på den här. När jag markerar den, då ser man just den här. Och här ska jag klistra in den här länken som jag hade tidigare. Det står öppna i detta fönster. Eller det betyder att det öppnas i det fönstret där du har Moodle. Men om du vill kan du gärna klicka på nytt fönster så det öppnar i ett ny flik. Och sen klickar du på infoga. Och sen spara ändringen. Och när du har gjort det, då har du för din lärare länkat din inspelning. Och du ser att du har markerat lite text. Och när din lärare senare ska klicka på den här länken, då tas han till Vocaroo där de kan lyssna av det du har spelat. Nu kan jag göra en. Och så använder man den här what you see is what you get meny. Ja, lycka till.